ställ den här. Oj. Det har vært lutt på den her. Å, tjena, forresten. Velkommen til Tullens garasje. Som dere ser så har jeg stedet opp litt mer her. Jeg kan ta ned her, får dere se. Jo, jeg har stedet opp litt mer her inne nå da. Og hittet på litt batterier. Dels her under benken og ute i ladan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ja, en hel drøs med batterier. Men her ble det jo tomt nå da. Så det var jo litt halvskjønt. Jeg er fortfarande der, litt remmel i soffan der som skal unna. Garasje så ni vel. Jeg har bytt faktisk. Kjøpt litt nye meisler i dag. For jeg giller de her boost-meislerne. Og... de här Stanley har ju faktiskt den där modellen av handtag. Jag såg jag hade några här också. Ja, så jag köpte lite. Jag ska köpa någon mer sån här tror jag. Så får jag det enhetligt här. Kommer upp något klistermärke. De här lådorna har varit ju några såna här lådor som är lite gott och blandat i antagligen. Och sen har det kommit upp något projekt här också. Ska jag byta någon knivspindel på en Stiga Park. Men först så tänkte jag att jag skulle försöka och jag såg ju de här dreven på nu när jag kört den där fyrhjulsdrivna en sväng. Så var ju de här dreven, styrdreven trasiga till kedjan där. Då skaffar jag ju jag ska leta på det där. Jag gjorde jag av dem där då? Jamen. Mycket rämmer där. Ja, jag skaffade ju någon metalldrev. Jag let på dem. Så jag tänkte jag kör in maskin då och så provar vi att byta dem där. Får se hur det ser ut. Jag funderar också på att bygga en om jag kunde lyfta upp den kanske. Jag har ju en sån här skoterlyft. Valla med Eko utvecklar den lite mer kanske med några plankor och remmil så kan vi gilla upp den på höjda. Vi får se då hur det blir. Vi hämtar en maskin först. Ja, men då lär vi börja med att ta undan slaghacken på den här jäkeln då. Så det blir väl att släppa på, jag tror det var enklast att släppa på fästena där bara och släppa tillbaka sen. Det är ju sådana här quick, vad heter de, RAC eller sånt här. Jag pillar undan det aggregatet. Ja, jag lär väl släppa på de här skruvarna för att jag hade spänt upp det här ganska bra. Det här, jag vet ju inte hur det här ska se ut riktigt här. Hur hade vi det här nu då? Hur var det? Hur det slappade nu? Hur var det? Thank you.
Det satt vel en rem inn i der. Det her er jo... Med snabbfestene her, da er det jo bare å lyfte opp den her. Da blir den jo løst der da. Men vi skal hit på remma inn i det da. Jeg tykte det her gikk så lett. Sist jeg holdt på, men... Hei, Misa. Så der, nå er remmen unna. Skal vi stelle den her så lenge? Stelle den her bare. Den kan stå der, den her. Da kan jeg dra fram den. Det var enklere å kjøre den. Jeg klemte luft i går. Ja. Derfor det går lite tyngre da. Se, er ni med her? Titta i kamera på seg. Jag var långt bort. Men här är det ju ett visst glapp nu då i ratten här. Och vi skulle kunna lägga oss på backen här och titta. Men jag tror vi försöker få upp han i luften. Nu går det såklart fortare att bara göra det jag ska där. Men jag vill bygga en lift ändå för att se om det funkar. Så vi släpper fram den där lyften jag har. Lyften framme och jag hittar på lite plankbitar här. Så jag ska väl nu bira att plankan får hänga på de här överliggarna här. Det är inte alldeles bra. Men det blir så pass högt om jag ska göra åt andra hållet tror jag. Jag kan väl säkert vända på den om det inte blir bra. Jag funderar lite på det där ja. Det här är ju typ som en saxlift. Man vevar på det här vevar här. Då kommer man upp där. Kanske ska haft den där bakåt till och med. Jag vet inte vad som ska vara fram och bak här.
Kanske det här ska vara bakåt. Ja, ja, vi... Jag funderar lite på det här, ja. Så återkommer jag när jag har fått ihop någonting. Ja, då hade vi en uppe i luften. En av maskinen. Ja, det gick väl det där då. Jag såg att det var dåligt med luft i det där hjulet. Men jag tror inte det var något som tog i. Jag kunde inte köra över veven där, såg jag. Jag höll på att vända och vrida på den här. Men det då som är slut här då. Det är att det ska sitta ett par drev här. Ett par kuggdrev. På en plast eller på en järnhylsa. Men här är det bara järnhylsan kvar. Och här är det lite grann utav plasten kvar. Uppe i här sitter det. Fortfarande är de hela i alla fall. Och där också. Så det jag skaffade då, det var ju från kullager.se ett par kedjedrev 380 13 kuggar efter. Ja, jag hade ju kunnat räkna ut det själv, men jag såg ju att det var ju någon på Stiga Park forumet, eller vad det heter, på Facebook där som hade skrivit att det där passade. Så då skaffade jag det. Så det är väl bara att stoppa dit om det här nu då, är det tänkt. Men jag tror klockan har blivit lite mycket nu. Ja, hon är 21. Snart 10. Det är tisdag idag. Så jag lägger nog ner. För idag så fortsätter jag en annan dag. Jag kanske hade gått och lyfta utan det här. Gillre som jag gjorde här då. Jag vet inte var de har kommit. De kanske har kommit precis innanför hjulen här. De här lyftarmarna. Här är det ju en vad heter det? Kullagerhållare där som ska smörjas. Remmarna är lite medfarna i nider. Någon hoppar av där när jag och körde lite våldsamt. Så det blir väl att skaffa lite remmar kanske då. Det är väl lika bra att ta båda två de här kanske. Det här
mer en rejäl. Men det var någon som tappade texten på ryggen i alla fall. Jag drog de här så inte han skulle ramla av, tänkte jag. Så satte jag dem ganska innanför här. Jag tänkte jag kunde ha haft någon kloss bak här då, men är ju vingar alltihop här så. Om ni ser. Det är ju inte jättestabilt eller. Jag sitter ju på en M10-bultar, men det är ju sitter ju ledat där, så att det är väl därför det rör sig lite. Men får inte vi se om den här står kvar till Möro då? Om det blir då eller om det blir senare. Ja, senare. Ute här igen då. Jag glömde väl kanske att säga sist att det var ju en vev jag hade här och veva upp den här lyften då. Jag har haft en stång som man kan sätta på borrmaskin, men den hittar jag inte på. Så därför var det lite bökigt att hålla och vev det där. Men jag börjar här och mecka undan den där fäste på det här sidan då. Som var alldeles slut. Här är det också slut. Men här har jag tagit undan drevet och de där grejerna. Jag tänkte att jag kunde väl förbereda lite då. Så jag visste vad jag höll på med när jag skulle filma sen på andra sidan. Men när jag fick undan det där så visade det sig att det var ju alldeles slut där. Det här var ju då. Det sitter ju så här sitter det väl. Så där sitter det. Och sen med bussningen emellan. Och sen en sprint. Och så drev jag på bussningen här. Bussningen är ju sliten på utsidan. Glappar med en 10 mm axel i här. Och sen var det ju rätt så slitet här i hålen också. Och sen den här är ju halv. Den är ju väldigt sliten. Så då börjar jag ju fundera. Det här drevet ska ju sitta där då. Men jag skulle vilja haft ett 8 mm. Det blir ju som att snurra här på en bult bara. Det där kommer ju att slitas. Det är ju drevet kanske härdat, det vet jag inte. Men det där lär väl slitas, tycker jag. Så då höll jag på att fundera på om jag ska gå upp till 10. För att här lär jag ju ändå. Ja, det blir ju att lägga på någon bricka där då. Och i så fall svetsar det där till 8. För nu är ju hålen är ju ovala där. Båda två. Men ja, så det höll jag ju på. Så det har varit ju stopp här då. Och skulle man köpa alltihop nytt. De här grejerna. Bussningen. Pinnen. Och dreven. På båda sidor. Då var det nästan 1000 kronor för det. Och det tyckte jag var lite dyrt för något sånt där. Så då höll jag på att fundera på om jag kunde bygga om och sätta på någon sån här pinne kanske. Någon sån här gaffellänk. Hur det skulle se ut. Sen började jag att titta på drev med lager i redan här. Så där är jag väl nu nästan. För det var ju krångligt att börja. Ja, svetsa kan jag ju göra om man nu får ihop och lägger på en bricka där då, så att det blir 8 mm hål. Det kan jag ju göra. Och sen blir det att bygga upp med brickor emellan här då. Till det där. Ja, jag kanske blir så att jag. Eller någon bussning då. Men det hade varit smidigt med ett sånt här färdigt lager, tycker jag. Men och mer än så har inte blivit. Det här är någon dag senare år nu. Det kanske jag sa. Det är torsdag dag och imorgon ska väl den här filmen ut.
Så det är ju inte, man blir inte så jävla motiverad. Hör, det läcker ju här i taket och det kommer hem från jobbet precis och det regnigt och grått mörkt. Jag vet inte vad det är för temperatur inne i garaget här. 10 grader. Ja, nej, så jag gör nog färdigt det här och så funderar jag lite mer på vad jag ska göra med det här. Om jag får tag på några såna här drev eller. Jag kan ju köpa hem några i alla fall och titta hur det blir. Alltså antagligen så har det ju suttit och slungit ändå på dem där då. Det har det gjort. Men jag skulle ju haft en ny pinne, men det går ju att ta en 10 mm bult istället bara. Det gör det ju. En 10 mm, ja. Så där. Och så där. Och så där. Ja, är ju inte bättre än så här original. Så det kanske blir lite överkurs att sätta lager, för det är väl 4 drev till inne där. Vänta det. 1, 2, 3, 4, det är väl inget som är lagrat egentligen kanske. Tror inte det. Nu är det plast också. Jag köper plastdrev och sätta dit en 10 mm bult bara. Åh, jag vet inte. Det där funderar jag på, ja. Men jag önskar er en trevlig helg då. Så återkommer vi med någonting. Det här gör väl ingenting om den här står här så länge. Ja, vi säger så. Tjing på er. Hej!